Nu satt de och planerade, för nu visste de lite mer hur fängelset fungerade. Men det var inte så enkelt som de trodde det skulle vara, men de var tvungna att försöka. De städade gångarna varje dag, och då märkte de att vakterna hade ett schema på sitt skrivbord i lunchrummet. Och där stod ett schema på vilka tider de hade lunch. Men alla hade inte det samtidigt, utan det var några få i taget medan resten var ute och patrullerade. Sen märkte de att schemat ändrades även titt som tätt. Så det gick inte att förlita sig på att om vi gör detta idag så kommer det bara vara en vakt där. Utan schemat kan ha ändrats så det kanske är fem vakter där inne i så fall. Så det gjorde allting mycket svårare. Så de var tvungna att chansa och hoppas att de inte hade ändrat schemat till den dagen de skulle fly. För de visste att mellan 21.00 till 21.45 så skulle det bara vara en vakt där. Och den andra vakten skulle då patrullera ute i 5 minuter till innan han också kom in i lunchrummet. Så vid den tiden skulle de passa på att fly. Men en dag när Erik städade i omklädningsrummet så märkte han att ett skåp, det var olåst. Han märkte att hänglåset som var på den dörren hade inte låst sig helt utan det var fortfarande öppet. Och det hade inte vakterna märkt av än. Och det fanns även nycklar inne i det skåpet. Men de visste ju inte var de nycklarna ledde till, om det var till fängelset eller det var privat bruk. Och de visste även att kläderna till den vakten, han skulle vara på semester en vecka till. Så de behövde fly inom en vecka för att kunna använda dessa kläder. Sen tog han vaktens kläder och tog två spik och dyrkade hänglåset så han kunde låsa det igen. Sen gick han till sin cell och gömde kläderna under sin säng, för han skulle testa dem sen. Men samma kväll så kommer vakterna in i cellerna för de ska kolla ifall de har droger eller knivar in i sina celler som de har gömt. Och Erik blev ju väldigt nervös. För han visste att det fanns inte en chans att han skulle komma undan nu och nu skulle hela planen bli förstörd. Han skulle lagt i ventilationen efter han prövat kläderna, men nu var det ju för sent att göra detta. Och precis när vakten skulle kolla under Eriks säng så började en annan fånge bråka med vakterna i en annan cell. Så vakten i Eriks cell fick avbryta sökandet och gå och hjälpa de andra vakterna. Sen låste han Eriks dörr och han kollade inte mer igen. Så där hade han verkligen tur. Dagen efter så köpte Erik sömntabletter av en som sålde det ena och det andra inne i fängelset. Han tänkte då hälla det i kaffet när han städade lunchrummet där vakterna var. Så att vakterna då skulle somna så det blir lättare att kunna fly. Och precis när han stod där och skulle hälla i det så kommer det in en vakt i rummet och sa till honom: "Vad gör du här inne? Och vad håller du på med?" Och Erik blev såklart väldigt nervös och gömde tabletterna i sin ficka snabbt. Och då sa vakten till honom: "Gå ut härifrån för vi ska ha lunch nu." Så han klarade sig nätt och jämnt. Men nu vågar han inte chansa och göra samma sak igen, så han fick komma på en annan lösning på hur de skulle göra. Så Erik kom på en ny lösning. När de var i köket och städade så fanns det skinka som de brukade ha till sina mackor. Och då tog de en varsin skinka och stoppade i sina fickor. Och så la de skinkorna i sin cell. Och vad de skulle använda skinkorna till, det får du se lite längre fram. Så nu hade de bestämt sig att nu ska vi fly härifrån. Så Erik bytte om till vaktkläderna och om de skulle bli stoppade av en annan vakt så skulle han säga att Kristoffer och den andra vännen, de behövde åka till sjukhuset för de hade magsmärta och de behövde då röntgas. Och de hade bett en annan i fängelset att starta oväsen när de kröp igenom ventilationen. För då skulle de gå dit och kolla och då kunde de hoppa ner i lunchrummet och gå vidare. För de visste att det skulle vara två vakter i lunchrummet den dagen och skulle då någon väsnas så skulle de gå dit och kolla direkt. Men när de krypet igenom ventilationen och var ovanför lunchrummet så satt vakterna kvar. Vakterna sa att vi kollar vad han vill efter vi ätit, han får vänta. Och även när de skulle kolla vad han ville så skulle de kolla alla cellerna så att alla var kvar i sina celler. Så nu fick de välja på att antingen krypa tillbaka eller komma på en ny lösning. Men precis då så går ventilationen sönder och Erik faller ner i lunchrummet och landade på en av vakterna. Och den vakten svimmade ju av smällen för han slog huvudet i golvet.
så då fick Erik hoppa ner och börja slåss med den andra vakten. För att han inte skulle kunna gå iväg och larma. Så Erik gav han en spark i magen och drämde hans huvud i väggen så han svimmade av. Nu var det ju bara en tidsfråga innan de andra vakterna hade hört allt i oväsen och kom in i rummet och skulle se vad felet var. Så då bestämde Erik att vi måste binda fast deras händer bakom ryggen och gömma dem någonstans. Och det fanns en garderob där vakterna kunde hänga av sina jackor i lunchrummet. Så de la in dem i garderoben så länge. De tog även av deras uniformer, så nu hade alla tre vaktkläder på sig, så nu kunde de lättare gå ut därifrån. De visste ju inte om det skulle fungera, men de hoppades på det i alla fall. Men de märkte ju nu att kamerorna var ju fortfarande igång. De skulle ha hackaren stängt av för 5 minuter sedan. Så killen som kände hackaren ringde honom och frågade vad felet var, varför han inte har stängt av strömmen. Han berättade då att de hade bytt säkerheten. I och med de hade blivit hackade en gång så hade de ändrat om hela systemet, så det var inte lika lätt att kunna hacka det nu. Så nu var det ju för sent att kunna krypa tillbaka till sina celler och försöka en annan dag. Så de bestämde sig för att de får gå igenom gångarna och låtsas att de är nya vakter som jobbar där inne. Och nycklarna som Erik hade hittat passade till alla dörrarna, så de kunde gå igenom alla gångarna utan problem. Och de andra vakterna var upptagna med andra saker, så de tänkte inte på vilka vakter det var som gick där inne. Nu kom de ut genom sista dörren och det var ju där hundarna skulle vara. Och Kristoffer blev väldigt arg på Erik. För på morgonen när hundarna skulle få mat så skulle Erik ta på sig vaktkläderna och smyga ut och ge hundarna skinkan där de lagt i sömnmedel så hundarna skulle somna. Och även om de inte somnat skulle de bli förlata för att kunna jaga dem när de väl kommit ut. Så nu var det bara chanser att gå ut. De kunde ju inte gå tillbaka. Och direkt när de kom ut så började hundarna springa full fart mot dem. Men de stannade precis när de kom fram till dem och började lukta. För vakterna var tvungna att ha en viss doft på sina kläder. För då visste hundarna vilka som var ägarna till hundarna. För de hade tränat hundarna att just denna doften, de ska du inte bita. Utan är det en annan doft så ska de agera och hugga dem. Och de hittade även en bil till en av vakterna som de hade slagit ner förut. För han hade de nycklarna i sin bröstficka, så de hoppade in i bilen och körde mot utgången. Och väl vid utgången så är det en grind. Och vid den grinden så är det en vakt som öppnar upp. Och de trodde ju bara att de körde fram, han skulle öppna upp grinden och de kunde köra ut. Men det var inte så enkelt. De var tvungna att sätta sina fingrar på en maskin som då läste av fingeravtrycken på de som arbetade. För det var det enda sättet att kunna öppna upp grinden. Så de var ju tvungna att testa och testa, men det fungerade ju såklart inte. För de fanns ju inte med i det systemet. Så vakten förstod ju att det är någonting som är fel och i samma sekund går larmet inne i fängelset. Då hade vakterna som de slagit ner och lagt i garderoben gått och slått alarm. Då ströp Kristoffer vakten i grinden så han svimmade av. De tänkte att de får använda hans fingeravtryck för att grinden ska gå upp. Men det fungerade inte. Så nu var de fast och kunde inte komma ut därifrån. De skulle chansa och klättra över muren, men problemet var ju att den var 15 meter hög och det fanns inte direkt någonting att klättra på för att komma upp så högt. Och även där uppe är ju ström också. Så de var fast och visste inte hur de skulle göra. Så när paniken är som värst och vakterna rusar ut från fängelset och ska ta dem, så går strömmen. Då hade hackaren lyckats komma in och slå av strömmen i samma sekund. Så då hade strömmen som var till grinden stängts av och man kunde manuellt öppna upp grinden. Så de öppnade upp grinden, hoppade in i sin bil och körde full fart ut därifrån och var nu på rymmen. Men hur skulle de kunna fly från landet och var skulle de få pengar ifrån? Gilla klippet, prenumerera så kommer del 3 ut nästa vecka. Ha det gött, tja! Tja.